Ja, just det, men jag har ju resurser att komma mig upp med. Varför använder jag inte dem för? Hallå? Jag såg någonting där nere, jag ska ner och undersöka. Famous last jag words. Jag är på höger sidan. Lasha! Ooh, hur kom ja, han in? Han är inte inne här än. Men... Nej, han har fått en tid. Vänta, vänta. Cover, cover me. Oh, vad är det här för någonting? Cover me. Jag ska ganska få... Men, maskar ska inte vara så här högt upp. Så, då har han fått vänt också. Men hur kom ni dit bort? Jag sitter ju fast i någon jävla grotta här. Oh. Oh. Jag är jagad av en mask också. Ger de sig aldrig? Ja. Men du har nog kvar min andra grej. Det ger sig verkligen aldrig. Vad är det kvar? Ett rätt verktyg. Min skift. Ja, ah, skiftnyckeln. Ja. Den har jag. Ja. Ja. Ah, nu ska jag ta och ta bort den här sladden som går. Sen behöver jag inte. Den kan jag behöva. Where is everyone? Block bort med dig. Långt till höger och sen ner när du kommer mot slutet. Jo, alltså jag ser ju att ni är till höger, men Lars är till vänster. Men, oh my god, jag kom inte ens upp för en liten. Åh, oh, herregud. Oh, här är en mysig liten sak. Nej. Behöver ni iron ore eller något sånt där? Behöver? Alltså jag vet inte riktigt om jag har någon mål och mening med livet överhuvudtaget. Nej, vi är mest ute efter typ farma lavastone. Ah. Varför ska vi med den till egentligen? Jag har liksom inte fattat poängen med det här. Så vi kan bygga... Jag vill ha tillbaka min superhacka. Ja. En sån som jag har. En sån som jag har. Ja, sån som jag byggt till Johanna, ja. Yay! Oh, jag är framme i öknen nu. Kolla, zombiesar! Ja, jättebäst. Är det ni som har gjort värsta schaktet här? Ja. Varför då? Undersök. Han grävde. Men du kan inte komma ner här, det är bara en tile bred. Ja, men längre bort där vi är längre bort. Det är naturligt. Ja, men känner du Lasha? Ja. Hej. Ah! Zombiesar. Hello. Här är vi. Men shit, här är vi. Jag hoppar för stället och kommer till höger. Ja, du menar så. Du menar att jag bara ska gå åt höger. Ja, men det var ju en idé som jag inte hade fått tidigare. Ja, så åt höger, det är alltså... Åt ett håll. Handens håll, låt mig gissa. Ja, det kan man säga. Nu är det sån där fördröjning igen, hör jag. Jag tog en kaktus. Min stjärna. Jag kan tänka mig. Förrygningar? Okej, okay, det är såhär... Ja, är ni nere? Ja, här nere är ni. Det är bra. But why? Du kommer att sätta vatten i skogen. Alltså, det har väl regnat?
Här, jag har ju lösningen på allting. Hallå. Hello. Jag har hittat er nu. Så det första jag gör är att gå till ett annat håll än var ni går. Of course. Ja. Yep. Already been there. Please don't drop the water down here. Yes, I will do that. Why not? Hey, that's my job. Att sätta vatten överallt. Det är en sak, det har bra reaktioner. Det är när Rickard har blivit ett långt schakt. Och så har man en, tycker man att det kanske man skulle ta och inte dö. Men det var ett jättelångt hål här, det är klart man ska ner vätskan där i. Of course. Det är silver här tror jag. Du har stoppat in saker. Jag stoppar inte in så mycket saker. Det skulle aldrig falla mig in. Nej, det är bara saker som blir instoppat. Jag gör aldrig någonting, jag är så oskyldig. Okej, ingen av oss har något utrymme i sitt inventory för allt det guldet som trillar runt om oss. I see! Hej! Nu ligger Spikeball där nere, för jag vill inte ha den. Släng ner din papperskorg istället. Varför? Varför säger alla åt mig att göra så? Det är bara, åh nej, det blir fullt med skräp i världen. Du kan inte hålla på att skräpa ner världen. Varför inte? För då får dina vänner plocka upp sin skit. Det här är därför, men det, alltså ingen har sagt någonting. Vart är vi på väg någonstans? Framåt! Onwards for great justice! Tror jag. Vi har ju en elevator som är väl fungerbar och ja, om man vill ner till helvete. Det är bara så yes. Men nu, vi skulle ju bara gå till öknen. Har ni hittat, vad fan händer nu? Ha. Har ni hittat några... Nej, jag kan sticka och säga hej då. Ja, det har jag. 30 stycken tror jag har. Oh shit. Vadå, så var det så? Ja. 34. Det är såna där grejer. Det lyser till vänster. Jag vill ha dem här. Du går med något lysande. Jag hittade aktiv stone block. Det måste vara bra, eller hur? Jag har ingen aning om jag med den. Nej, men det måste vara någonting som man behöver ha. Man, det är fusk att hitta öppningar som man kan gå igenom. Jag ska drinka igen. Okej, nu tycker jag att det blev lite kaotiskt här, men det är säkert bra. Fyra personer bara hugger överallt. Ah, titta, någon öppning här. Behöver man de där växterna som är överallt? Man kan göra en massa potions av det. Ja, ah, djungel. Har vi hittat djungeln nu? Wow, nice. Shit! Vad var det? Det var väl någon som dynamit. Sprängde någonting? Det där är typ fälla. Anledningen till att jag inte har... Oh, kolla, en sån där ormgrej. Jag måste befria den. Nu ska vi se. Du ser ju att den är ledsen och kinkig där nere. Jag kan göra... Aktiv stoneblock och inaktiv stoneblock. Har du inaktiv stoneblock? Ja. Jaha. Oj, det är för att spränga saker, gissar jag. Tror du? Jag tänkte att det var något ja, för man gör det av sten och wire. Sten och wire. Och sten och tråd. Puts. Ja. Abadum! Där finns. Okej. Vad gör ni? Det ser läskigt ut där borta. Jag spränger en massa bomber. Okej. Fullständigt normalt. Tyckte jag också. Det
ungefär fullt i mitt inventory. Ingen vet hur det går till. Gold bar. Ja, det kan väl vara praktiskt. Ja, jag har några stycken. Brisk cloud in a bottle. Mitt är bara cloud in a bottle. Det är plus one moon. Ja, då har de tagit någon fördel med den. Fan vad långt bort du är. Stack du tillbaka eller? Jag? Ja. Han dog. Nej, du dog ju. Just det, du dog ju. Jag vart ju sprängd. Jag dog inte, jag blev sprängd. Det är rätt ordet. Det är skillnad igen. Ja. Ja, är alltså, det här där det ligger så mycket pengar? Nej, det kan ju du spräng till vänster. Höger. Vänster. Nu kan jag inte höger och vänster. Sådär. Men någon har lagt pengar här. Wow. Jag simmar runt lite i lavan här. Nej, det där var ju inte så där jätteklyftigt av mig. Är ni fortfarande längst bort till höger där och sen har ni gått en massa? Nej, men typ. Jag är död. Ja. Hej Per! Hej du! Ska vi ta oss ner då, du och jag, och se om vi kan forma lite fire blossom? Ja, jag ska bara lägga av mig lite. Vi har 8 stycken har vi. Ha, titta. Nu dog Lasse också. Ja, jag hade fullt inventoriet. Det var farligt där borta. Jag dog för jag fick fullt inventoriet. Varför skulle man dö? Ja. Ni kan ju gå in och så kan ni välja spawn point på sängen istället. Slipp ni vara i det lilla huset. Som ni ska ta bort så småningom. Du säger, nej, men det finns en mening med att man har byggt ett litet hus där. Det är för att de ska ha någonstans att bo, nykomlingarna. Ja. Och varför bygger man en balkong som är precis ur räckhåll för rocket boots? Det är inte alls det. För att jag inte har rocket boots och vet ingenting om det där. Ha! Sådär ja. Ja, ja. Öppna dörren alltid. För att det är någon jävla gravkista här. Så. Vilken säng ska man bosätta sig i? Men finns det vi har bara en för allihopa. Ja, för Maluki undrade hur det många rimligt. Man kunde vara i samma säng och vi sa yes. Att det går jättebra. Nä. Varför skulle man inte kunna vara många i samma säng? Eller hur? Jag frågar henne vilken värld lever du i? Ja. Vad är det här? Shadowscale? Nej, som sagt, Hellstone är vi efter. Shadowscale används för om vi gör det. Kommer att säga att jag går runt och bär på en hook. Rickard, vi har en sån där redan. Du behöver inte göra en till. Ja. Jo. Men då skulle jag vilja kanske... Jag skulle gå och behöva fylla upp lite vattenflaskor. Så vi har det. Tydligen så har jag 3 fireblossom i mitt inventory. Nice! Okay. Det är trevligt. Get more. Jag har jungle grass seeds här, en stycken. Men... Jag lägger den där. I need water. Titta, vatten finns ju precis här. Varför spränger vi oss höger för frågan? Jag vet inte. Nu får jag vatten i mitt glas. Nej då. Kan man inte göra så här? Vänsterklicka gör jag med min hink. Nej. What? Bottled water. Jag dränker kaninen här. Haha. Aha, okej. Är någon som har lite sand på sig så blir jag glad.
Jag kanske har haft, men jag har lagt ifrån mig typ allting i kistorna. Ah, där ska vi se. Nej, jag behöver inte ha det. Sådär, nu har vi 48 bottles of water. Jag kan ta all, om det är någon som har massa fireblossoms och skit så kan jag plocka det. Eller behöver jag någonting mer? Jag vet att jag har plockat fireblossoms förut, men jag har ingen aning vart jag har gjort av dem. Jag har plockat dem som var i lådorna. Jaha, men då är det därför jag inte kan hitta dem. Ska vi ha obsidian bara. Så det gör det runt här borta. Var det all obsidian jag hade? Nej. Ja just det, men jag har plockat upp massa pengar som obsidian. Jag kastar omkring mig hela tiden. Ska vi se. Eller hade jag? Nej, det har jag inte. Vart är pappa? Så alla obsidian. Jag går ner ett tag. Hon kan inte där. Har vi gjort massa här borta? Har ni någon Biggie Bank någonstans? Nope. Nej. Så.